Hörde du Caroline, jag pratade som jag hade suttit någonstans i en jättestor kyrka. Ovan där randas morgonen. Det stod en blomma. Vem önskade det? Man ska leva för varandra. Det här är alltså våra CD-skivor. Och ingen plockar en massa ros och ge åt sin även. Låt mig bli min egen ängel. Det sju av himlens ängar. Jag kan se när du går över floden, går du ensam. Jesus älskar barn. Att han tog mig är en gåta. Hej du Spiderman, kan du svara på min fråga? Jag fick till och med lite sån här ljud efter jag pratat, alltså det vill säga det är fantastiskt. Det är bara att jag inte syns än, men här kommer jag. Ja just det, eller här kommer vi. Ja. Ja, jag kanske det var jag som skulle få prata nu Caroline. Ja. Du lovade mig att jag skulle få hälsa på alla och tycka att det är jättetrevligt att ni kommer in. Och det tycker vi. Klockan har passerat 21.00 och det är då vi ska börja och det ska vi. Caroline, hon har jobbat så makalöst bra tycker jag nu sedan klockan var 8:30. Då kom hon här och frågade, ska jag göra någonting så då? Då liksom hela eftermiddagen gått och allting har gått va? Och, vad sa du förlåt? Igår gick också. Ja, igår gick också. Ja, så det har gått lite både till och från har det gjort det. Ikväll är vi bara, jag ska inte säga bara, men ja, det gör ingenting. Men nej. Tänk om jag med skulle rycka ut så och sitta här och plocka, har man inte hört någonting. Hej, hjärtligt varmt välkomna. Alla. Ja, och även du Olle är varmt välkommen. Det här är kul. Jag är stort trivs, jag är glad och jag säger varmt välkomna alla. Mm. Vi ska inte börja med låt hjärtat vara med idag utan ska vi inte? Ja, skulle vi göra det? Nej. Ja, men vill du göra det så gör vi det. Det gör ingenting. Vi tar bara en liten kortis på låt hjärtat vara med. Ja. Eller? Låt. Nej, det har jag inte sagt. Nej. Jag sa kan ta bara en liten kortis på låt hjärtat vara med. Vi är med. Är ni med? Är du med? Ja, men då prövar vi. Vi kör lite så här. Bara en liten kottis bara. Låt hjärtat vara med. Glöm för aldrig inte dig. Om du tycker någonting kommit på glid, då är det tid att le. För än finns det hopp. Än går jorden i sitt lopp. Fullt så fel som du tror, så syster och bror hys hopp. I dyr eller mål, låt hjärtat vara med. Pling, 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 pling. Ja! Jag är så glad när jag kommer allting bara fungera, för då är det roligt att vara med, det ska jag säga. Det är det. Jo, det är faktiskt härligt. Att vi är tack och lov bara på YouTube. Inte bara utan vi är faktiskt på YouTube ikväll. Ja. Så att alla ni som vill hitta oss här, ni måste ta er in på YouTube. Kom inte till mig och säga att ni inte tar er in. Det är bara att klicka på den länken som jag har lagt överallt på vår adress hit. Det är bara att klicka på den så är ni ju här. Hur svårt kan det bli? Okay. Då klickar jag då.
Ja, du vill du in där så får du göra det, Caroline. Mm. Du kan faktiskt göra det, det går inte. Det går. Skulle det du går, sjunga ja. Den där lyckliga ja. Melodin nu? Ja, det är lika bra vi sjunger om den. Om ni visste vilka ja. Problem vi har haft med den idag. Det behöver vi inte tala om. Nej, just det. Nej. Nej. Jag bara tänkte, det har jag lärt mig att man inte ska. Okej, då gör vi så här. Eller jag menar, det har du lärt mig. Okej, ja. Men här kommer den. Lyckliga gåtan! Minnena kommer så ofta till mig. Nu är allt borta, jag fattar det ej. Borta är huset där murgrönan klängde. Borta är grinden där vi stod och hängde. Lyckliga gatan du som varje dag hörde vårt glas. En gång fanns rosor här där nu en stad fort växer fram. Lyckliga gatan finns inte mer. Du har försvunnit med hela kvarter. Tystnat har leken, ja tystnat har sången. Högt över marken svävar betongen. När jag kom åter var allt så förändrat. Trampat och skövlat, fördärvat och skändat. Skall mellan dessa höga hus en dag stiga en sång. Lika förunderlig och skön som den vi hört en gång. Allt är borta, det är bara så. Ändå så vill jag nog inte förstå att min idyll som ju alla vill glömma nu är en dröm som jag en gång får drömma. Allting är borta, huset och linden. Och mina vänner, de skingras för vinden. Lyckliga gatan, det är tid som har dragit fram. Du får ge vika nu för asfalt och för makadam. Ja, du finns inte mer. Du har försvunnit med hela kvarter. Lyssnat har leken, tystnat har sången. Högt över marken svävar betongen. När jag kom åter var allt så förändrat. Trampat och skövlat, fördärvat och skändat. Skall mellan dessa höga hus en dag stiga en sång. Lika förund som den vi hört en gång. Det är det vi har jobbat med. Ja, vi har försökt förstå detta. Alltså, ja, du vet att ja. Jag tänkte jag skulle gå ner. Så jag behövde lite hjälp. Innan ja. Idag, innan jag steg upp idag, gick det jättebra. Mm. För jag hade inte fått någon av den här rösten. Utan, då var jag med där nere, du vet. Ja, ja. Ja då försökte vi. Det funkar. Ja, det vet du väl. Ja, jag vet. Eller gick du upp före mig? Ja, nej, jag skojar. Tänk inte på det mer. Nej, absolut inte. Nej. Har du några vilda rosor? Ja, jag har så mycket rosor egentligen så jag höll på att säga, jag vet inte riktigt hur jag ska ställa dem. Men de ska i vi en med bukett. Hem. Vad sa du? I en bukett, eller så kan man köpa med rot på, då kan man plantera dem i marken. Ja, det kan man göra. Mm. Ja, det kan man faktiskt göra. Sen finns det näckrosor och de trivs i sjön. Ja, det gör det. De trivs i sjön. Ja. Ja, jo, men det är sant. Och sen finns det naturligtvis såna här, vad heter det? Vildrosor som blommar.
heter det. Mm. Vet du det? Att det finns det? Ja. Visste du det? Ja. Jag skulle säga så egentligen. Har du varit och rotat i min... Nej, jag har inte. Nej. Mars lilla vita, höll jag på att säga. Nej. Nej, jag skojar. Vad sa jag nu? Jo, det finns nyponrosor också som man kan plocka sen när de har blommat färdigt. Och det blir de där nyponen. Ja, kan man göra nyponsoppa? Ja. Till exempel. Det finns så mycket. Ja, det gör det. Men nu, mina damer och herrar, Thomas! Det gör det! Ja. Såna blommor ska jag ligga dag 6 fot under marken, långt från stress och krav. Dit kan du komma om du vill, för jag går ingenstans. Jag lovar att lyssna, kan du förnimma min hand. Jag behöver inga blommor, jag behöver inga guld. Jag vilar på en bädd av rosor och jag lever för din kärleks skull. Där vildrosorna blommar, det ska bli en sten med mitt namn på, så att du hittar dit, min vän. Om du får tunga tankar, ska jag få dig att le. Du vet vad jag alltid sa, jag lovade ju det. Jag behöver inga blommor, jag behöver inget guld. Jag vilar på en vän av brosor, jag lever för din kärleks skull. Du kanske tror att jag lämnar dig, men jag går med dig i varje steg. Har jag vaknat bara jag. Alltså du hörde inte? Inte bara jag. Nej. Jag vet att du, vad du sa. Vad du sa. Du gjorde det till slut. Vad kul, vad härligt. Vi har ju tävlingar också ikväll. Ja, det men det, är det så som spännande. Gläder mig allra mest, vet vad det är, Caroline? Nej. Det är att vi inte är på Facebook. Ja, men det gläder mig mest. Oh, för här är en fantastisk, en lugn plats att vara. Ja. Alltså inte där vi sitter utan jag, i tältet här. Va, utan jag tänker mer på vad heter det? Nu, ni undrar naturligtvis, var sitter de? Här sitter vi. Ja, vi sitter där inne. Vi är inte här. Vi är inte utanför, men bara så du vet. Ja, jo då. Jo, men det är så skönt att vara här. Därför att det är lugnt och stillsamt. Va? Och det är ingen som jagar oss. Jag tänker nu på alla de här Facebooks vad heter ägarna som jagar oss hela tiden. Mm. Nu kan vi sitta här och ha det riktigt mysigt. Mm. Ska du sjunga en sång eller ska jag sjunga en sång? Ska vi sjunga en sång vi tillsammans? Vi ska sjunga en eller? Sång tillsammans. Det ska vi göra. Ja, men det ska vi faktiskt göra. Mm. Vi ska sjunga om någonting som flyger runt i himlen. Och då undrar man, vad kan detta vara? Helikopter. Ja, det kan. Rosa helikopter. Ja, det skulle det kunna vara.
Men jag tänkte ju inte riktigt helikopter, men det gör ingenting. Fåglar. Jag tänkte på änglarna. Du tänkte ju på änglahunden, det vet jag, men jag tänkte på änglarna. Ja, okay. För de finns ju. Mm. Ja, det är många som säger att de både har sitt och de har träffat dem och de har pratat med dem och druckit kaffe med dem. Och då kan man ju undra, då har jag sagt ibland att jo, jag har faktiskt druckit kaffe med en ängel. Ja. Ibland är hon så fantastisk, den här frun, så att jag får kalla henne lite sådär ängel, va? Ja. Men då tar vi den, eller hur? Jag trodde att änglarna fanns. Och då ska vi ha en sån här riktigt du-di-di-da-da-da-da-da. Är du med på det? Nej, jag bara undrar om du är med på det. Du-da-du-da-da-da-da-da. Nu tar vi den, va? Nu ska vi se om vi hittar ut. Caroline. Ja, det vi blir så glada här borta på den sidan när du sjunger så fint och är liksom med. Mm. Ja, det måste jag säga. Tänk änglarna, de har funnits i jättemånga tusen år. Ja, ja, det har de faktiskt gjort. Ja. Inget tvekan om saken. Nej. Du, jag tänkte på det. Jag har lite reklam med mig idag. Har du? Ja, jag har lite. Förresten, olika. Vad sa du att du gjorde? Prästen. Vad sa du förresten? Vad sa du att du gjorde? Vadå? Ja, du sa nu. Något, ja. Att jag sa någonting nu? Ja. Jag hade lite reklam med. Nej, innan dess så sa du att du gjorde något. Ja, det är möjligt. Du sa att du tänkte. Alltså, ja. Det försöker man ju alltid. Det, ja, det ska bra. Man ju tänka på så här, va? Mm. Det är inte så lätt att tänka alltid, ska du veta. Alltså. Alltså? Man försöker alltid på olika sätt att tänka. Och det går ibland jättebra, ibland så går det inte, ibland går det inte alls. Nej, okay. Men det gör, man får göra sitt allra bästa. Ja, innan vi plockar fram kvällens första gäst så tänkte jag faktiskt sjunga en liten vacker sång som jag bara tycker att den är så fantastiskt fin, Caroline. Jaha. Om det är okej att jag sjunger den. Mm. Ja, då ska jag göra det. Då gör jag det utan tvekan. Här kommer den!
många tusen år har människor stått där jag står och blickar upp mot stjärnorna, undrar vad där är. I många, många tusen år har stjärnors ljus som nu med når en samma längtan, samma hopp som jag i hjärtat bär. Den vände jorden i sin lopp och natt till morgon gryr. En blomma går, en vissnar höst och nedan går till myr. I många, många tusen år har människor stått där jag nu sitter och sökt och funnit kärleken som lika evig är. Den vände jorden i sitt lopp och natt till morgon gryr. En blomma går, en vissnad höst och nedan går till ny. I många tusen, tusen år har människor stått där jag står och sökt och funnit kärleken som är lika evig är. Och sökt och funnit kärleken som lika evig är. Jag tycker den är så fin, Caroline. Ja. Ja. Du rimmade. Första gången jag hörde den, ska jag säga faktiskt, det var, för jag tror det är något år sedan tillbaka, eller det är 2 år sedan är det nästan nu. Då hade vi besök av min gamla underbara spelkollega Olle Björngren. Han var nämligen ute på Stöke och då sjöng han musik. Han sjöng och uppträdde och gjorde ett fantastiskt jobb. En av de sångerna var faktiskt den här melodin. Och jag tänkte, jag kan inte låta bli, jag får försöka lära mig den. Men nu ska han få sjunga en sång själv här, så då, för han är ju våran gäst ikväll. Jajamän. Så här kommer Olle med sången Evig, evig. Jag går över ängar där blommorna bor. En känsla av närhet så mäktig, så stor. Till liv som du skapat i stort och i smått, så tack käre Herre för livet jag fått. Evig, evig, hör mina ord, är du som skapat vår jord, som visar mig vägen till värme. Hjärta och går in i ditt ljus. Jag följer en stig jag ej känner så väl och finner en känsla så trygg för min själ. Här klingar en lovsång, det toner jag hör är eviga toner
evighet aldrig dör. Evig, evig, hör mina ord. Är du som skapat vår jord, som visar mig vägen till värme och ljus. Jag öppnar mitt hjärta och går in i din hus. Evig, evig, hör mina ord. Är du som skapat vår jord, som visar mig vägen till värme och ljus. Jag öppnar mitt hjärta och går in i ditt hus. Ja, jag öppnar mitt hjärta och går in i ditt hus. Oljebjörn, det här är fantastiskt. Och här kommer ju faktiskt, och det hörde vi inte mycket av här, det kommer faktiskt en massa applåder i form av signaler. Det var tutor som tutade, det var jättemycket, och det var riktigt roligt att se. Det var det. Och de undrar vad som hände. Ja, och de applåderade, sa jag. Ja, det var fantastiskt. Det var en ny upplevelse för oss. Ja, det var det faktiskt. Och det var ju rätt så kul. Eva var där, sa du. Ja. Är det sant? Ja, alltså Karlsson nu då. Ja. Det var säkert många fler med henne som var där. Var det det? Tror du det är fler? Vi får se om det är några fler som var med den kvällen där ute, ja, på Sturken. Ja, jag var där. Jaha, vad kul. Du var också där. Ja, men det var ju, ja, alltså det är ju fantastiskt. Jag tror minsann att det var du med. Ja, men det kanske tänkas att det kan vara så, ja. Ja. Tack snälla Olle. Den här, det är fantastiskt den. Evig, evig. Ja, mycket, mycket fin. Vi har ju sparat lite av de här sångerna när du var där, så att vi har det med oss. Ja då, hoppas det blir bra. Du, ska vi sjunga om mig nu eller? Va? Om min röst. Ja, okej då. För idag då. Ska vi göra det idag? Ja, ja, vi sjunger om hjärtats röst. Hjärtats röst, ja. Yes! Hjärtats röst har bett mig säga orden som förklarar att jag är och att du är livet självt för mig. Thomas, det kan hända när du hör mig säga att jag älskar dig innan du löst. Ska då vinden som till dig
för med mitt hjärtas röst. Hjärtats röst har bett mig säga orden som förklarar och som skänker tröst. För du är mitt allt på denna jorden, och till dig så talar hjärtats röst. Och till dig så talar hjärtats röst. Woo! Ska man inte sitta still här? Nej, det ska inte sitta still. Så, du ska inte göra det när du sjunger så här. Du ska liksom få omkring som en liten dammvippa. Liksom, ja, så här, ja, precis. Ja, ska man göra faktiskt, eller hur? Eller hur, någon mer som tror så? Ja, det är så, ja. Nej, men snälla. Man vet, någon annan som tror så? Nej, inte jag. Nej, jag vet inte. Ja, så kan man göra faktiskt. Det är ingen aktion här. Inte det, inga fler bud. Nej. Lugn nu med dig. Du, jag tycker det här är så kul egentligen. Så jag har faktiskt funderat på om du skulle ta och sjunga en liten lugnare bit så att jag återhämtar mig. Jaha, och då kan vill du höra det? Vadå? Ja, ja, vi kan ju hjälpas åt att sjunga den, det gör ingenting. Den här lugnade liten amerikansk, det är en liten kristen sång. Jag gillar mycket kristna sånger ju. Och Caroline, hon försöker komma undan och inte sjunga de här goa kristna sångerna. Så. Jag har hört om en stad under molnen. Ovan molnen. Alltså, ja, man kan höra den där också. Jag har hört om en stad ovan molnen. Ovan där. Jag har hört om en stad ovan molnen, ovan jordiska dimhörda länder. Jag har hört om de solljusa stränder. Och en gång, tänk en gång är jag där. Jag högt måste sjunga halleluja, jag går till den staden. Om en stegen blir trötta och tunga, när det uppåt och jag hemma hos Gud. Jag har hört om den snövita dräcken och om glansen av gyllene kronor. Och tänk, jag har hört om den himmelska. Och en gång, tänk en gång, är jag där. Halleluja, jag fröjdas i anden.
Visst är det härligt? Mm. Och jag vet jag ska snart vara där. Det är ju fantastiskt. Tänk att jag kan sitta här och säga att jag vet att jag ska snart vara där. Va? Tack, tack, tack. Det är fantastiskt, det måste jag säga. Hoppas att ljud och allting fungerar hos er. Och att ni, och sen måste jag säga, glöm inte för allt i världen bort att ni ska trycka på de här prenumerera. Vi vill ha så många prenumerationer som möjligt. Ja, ja, bara ös på in med er där nu. Om det nu är så att man har problem att komma hit. Ja. Ja. Hur gör man då då? Nej, ja, så du menar hur man gör för att ta sig in hit? Ja. Är det det du menar? Ja. Ja, det kan man faktiskt. Det tror jag man kan göra så här. Det är nämligen så här att om man använder den här längst ner, ser du längst ner för rutan där så står det prenumerera, va? Ser du den där? Ja. Ser du det? Ja. Ja. Den ska man klicka på. Och när man har gjort det så ska man också klicka på den liten lampa, en liten sån här klocka som är bredvid också. Då kan du alltid få veta så fort vi livesänder. Du kommer att märka det piper till i din telefon. Jag har kollat detta, det funkar superbra, Caroline. Ja, bra. Ja, det är ofattbart hur bra egentligen det fungerar. Strålande tider. Ja, jag tycker att det är strålande tider. Det är det faktiskt. Ja. Och du, ja. Nu funderade jag på, lite grann på vad vi skulle sjunga. Men du sa någonting om lyckliga par och sådär. Skulle vi sjunga idag? Visst var det så? Sa du inte det? Ja, jo, men du har ju en liten krog där nere vid hamnen också. Ja, det också. Har jag faktiskt. Mm. Ja. Vad du menar att vi ska gå in i den först? Ja. Ja. Ja, det är klart. Ja, men det kan vi göra. Det gör ingenting. Jag gör det också. Mm. Det bra. Kan vi faktiskt göra. Va? Bra. Mycket bra. Ja, men då gör jag det med detsamma. Så ja. När solen ser sänkt bortom hamnen i väster och barnen har krypet i sängs, då är kvinnor och män från jobbet gått hem för att vila från möda och fläng. När dagen är över dock många behöver få ta sig från varan en sväng. Där nere från havet är lockat från kravet musik med en munter i fläng. Den lilla krogen där nere i hamnen, den öppna famnen från vardagens grå. Och lilla krogen där nere vid hamnen, tar man ett glas, naggar om med en tår. En människodroppa kring baren och hoppar och tätt mot varandra man står. På väggarna hänger det bykort från vänner med hälsning långt fjärran ifrån. Man lyssnar till sol, till musik ifrån jukebox och tankarna kommer och går. Man frågar ej här vad du har eller är. Är det dunklet långt bort från neon? Den lilla där nere i hamnen, den öppna famnen från vardagens grå. För den lilla krogen där nere i hamnen, tar man ett glas, naggar om eller två. Krogen där nere i hamnen, den öppna som vardagens grå. Då lilla krogen
Så kan det vara nere vid hamnen. Ha. Ja, det är lite olika hur man har det, va? Jag vet, det är en fantastisk hamn där man har någonting sånt. Där man kan sätta sig och ta ett glas Lagaron till exempel. Tohamn. Ja, okay. Det har de faktiskt servering nere vid hamnen. Jag har varit där själv och druckit vatten. Ja, eller ja, tagit en glass och lite sådär, ja. Jo då, det fungerar jättebra. Så det funkar. Spännande. Ja, jag tycker det är jättespännande, Caroline. Ja. Ska vi sjunga nu? Ja. Ja. Ska vi sjunga? Är det tävlingen förresten? Jag var ute efter. Vi måste röja undan tävlingen. Vi kan ta en tävling nu. Ja, det kan vi göra. Så kan vi ta en tävling sen. Det kan vi göra. Så kan vi göra. Så. Vi hade två tävlingar. Jag kommer bara ihåg den ena. Ja, det bara kom bara ihåg. Jo, men jag kommer visst ihåg. Vad roligt. Det får du berätta. Jag har sjöng en sång, Ett litet hjärta. Var jag med? Ja. Ja, det var jag med. Okej. Och du spelar då också. Ett litet hjärta. Och då undrade jag vem som sjöng den eller vilket band var som framförde den då, va? Och rätt svar. Ja, Thomas. Nej, det är inte bra. Nej, det var inte rätt, menar jag. Det var i så fall skulle jag ju frågat vem som spelade den då när du och jag gjorde det, men det gjorde jag inte. Vilken grej, då kunde vi ha vunnit den själva idag. För då hade de sagt att det hör vi ju direkt, alltså det måste ju vara vad heter de? Vad heter orkestern? Ja, det måste ju vara Kellys med Git Persson. Och det Källis, är sant. Det är Källis, rätt. Källis. Kellys. Va? Ja, Kellys. Hur stavar du det? Nu ska vi ha dragning. Ja. Okay. Då rycker jag in med min stora labb här och så ska jag leta. Och så jag får du bara ta en. Jag får bara ta en. Ja, men jag lovar det. Det är väldigt viktigt. Jag tar den. Okej. Okay. Jag tar det, jag kan inte låta bli. Jag måste ju bestämma mig någon gång. Så, varsågod. Tack. Har du fanfaren redo? Ja, jag har alltid fanfaren redo, Karin. Det vet ju du om att jag alltid har. Jag inser nu, en sak. Nu trycker jag på fel knappar i vanlig ordning, men det gör ingenting. Så är jag. Det är ju helt... Kvällens vinnare heter så mycket som... Det är jag som har skrivit lappen. Inger Tylander! Grattis! Jag tror du skulle säga vilket jubel. Så kan jag inte sluta så. Nej, vad gör du? Ja, så ska det vara. Så. Nu har vi fixat det. Grattis! Vi behöver bara adress, namn och adress och skonummer. Nej, det behöver man inte. Nej, det var inte skonummer. Det behöver man inte ha för de här vinsterna. Fina vinster. Det är så kul. Och när ni får vinsterna hem så blir ni så glada. Det vet ju jag. Jag har ju sett så många människor som har skrivit. Äntligen kom vinsten. Gissa om jag blev glad till exempel. Eller, vad är vinsten? Ja, den var ju inte... Posten delar ut varannan dag. Just det. Och här kommer den varannan dag. Och det gör den hos dig också antar jag. Vilket men innebär inte idag, för idag är det söndag. Vilket innebär att det kan ta 4 dagar innan man får sin vinst. Det är tråkigt men sant. Ja, ska vi sjunga den här nu roliga sången? Eller skulle vi inte göra det? Men det gör vi. Vi sjunger den om vad det nu heter du sa. Du och jag tillsammans där. Jaha. Vattnet. Nej. Va? Va? Ja. Nej, man är så lycklig det. Så. Ja, världens. Bästa. Vi är ju faktiskt världens lyckligaste par. Fast den heter bästa idag. Nej, den heter världens lyckligaste par. Okej. Okay. Ja, det måste du göra. Ja. Det, kan det du räkna finns säkert med att det fler lyckliga par där ute i världen. Och nu har den här, kommer den rykande fast. Yes. Den är till oss alla. Ja, den är till oss alla. Du har fått min gråa värld att leva upp igen. Du har gjort mig stark och lärt mig se på framtiden. Älskling, kom. Tack för att just du är du, ingen annan. Du är den vän jag alltid gått här och hoppats på. Vad kommer du då? Du är den man som jag har sökt i många år. Du
Du sprider värme när min dag känns kall och grå. Älskling, tack för att just du är du. Jag måste vara världens gladaste kvinna nu. Så ljus och underbar. Skål för världens lyckligaste barn. Och en skål för att det skulle bli du och jag. Du, ja, du är faktiskt den bästa vän som jag har drömt om att få. Du är just en man som alla kvinnor hoppats på. Att vi två skulle träffa just varann. Det måste vara ödets nyckfulla lilla lag. Skål för dessa fina år som gått. Så ljus och underbar. Skål för världens lyckligaste par. Och en skål för att det skulle bli du och jag. Skål för dessa fina år som gått. Och den tid som ligger framför oss nu. Så ljus och underbar. Och en skål för att det skulle bli du och jag. Och en skål för att det skulle bli du och jag. Det är fantastiskt egentligen. Skål för det. Ja. Ja du Caroline, det här var väldigt kul. Jag blev väldigt, väldigt överraskad över den sången. Men det var kul att få vara med och spela i den. Ja, det var det, va? Måste jag säga. Ja, jag har länge längtat efter det. Ja. Nu skulle du gå över floden och hämta lite vatten. Så. Ja, det har du faktiskt rätt i. Och hämta vatten. Nej. Men går man över floden för att hämta vatten? Ja, en del gör det. Ja. Det är så sant. Är det i så fall om det är lättare att ta vattnet från andra sidan? Ja, det skulle det kunna vara. Liten fattig människa, du föddes av din mor för att leva några korta dagar. Men snart är tiden mogen och du lämnar denna jord. Du går bort och du kommer aldrig hit igen. När du går över floden går du ensam. När du går över floden lämnar. Inga vänner följer dig. Rikedomen får stanna kvar. För när du går över floden lämnas allt. De korta åren går så snabbt. Snart blir det mot i höst. Med en stund på jorden vill du så väl. Men vad hjälpte det en människa
och vinner världen först, men ändå till sist förlorar sin själ. Lämnas allt. Inga vänner följer dig, och rikedomen får stanna kvar. För när du går över flod, lämnas allt. När du går över floden, går du ensam. Och när du går över flod, lämnas allt. Inga vänner följer dig, och rikedomen, haha, kan stanna kvar. När du går över floden, lämnas allt. När du går över floden, lämnas allt. Det är så fantastiskt att säga. När du går över floden så lämnas allt. Dina pengar och allting stannar kvar. Jag kan inte förlåta att jag skrattar lite när jag sjunger att det lämnas allt. För det gör allting lämnas. Det finns ingenting man får ta med sig. Inte ens igång sina kläder. Nej, man lämnar här fullständigt och ger sig iväg. Till och med kroppen ligger kvar här på marken. Och tänk på det, Caroline. Va? Ja. Vi diskuterade detta tillsammans faktiskt. Jo, det var nog idag eller vad det går. Så diskuterade vi liksom om det blir en överraskning om man, när man dör. Nej, säger jag, man går och lägger sig på kvällen, kanske somnar så kanske inte vaknar mer. Och så, det gjorde ju inte ont. Ja, men det var någon som sa, ja men tänk om du ska ligga och ha svårt att andas och det ska göra ont innan du lämnar. Så, ja, men det var inte det vi sa. Jag sa att om jag somnar på kvällen så gör det ingenting. Om jag inte vaknar mer, utan då öppnar jag ögonen i ett annat land. Ja, det är väl härligt. Ja, det känns så gott. Det blir lite predikan. Jag är ledsen, men jag måste vara tvungen att få dela med det. Så är det. Vi har en benägenhet att bli små präster när vi sitter och spelar på det här sättet. Men du ska... Ja, just det. Vad var det för en tävling nu då? Det var... Du sjöng en sång om... Gud, han har omsorg om dig. Så var det, ja. Ja, och det var ju en farbror som heter Sven... Svenna heter han till och med. Han är norsk. Svenna Lysgård. Och den här fantastiskt. Gud, han har omsorg om dig. Han har omsorg om dig. Han känner till var och ens problem. För det är Gud, han har omsorg om dig. Och så vidare och så vidare. Svenna Lysgård. Och vi har vinnare, vi har massa där. Jag får rycka precis vad jag vill och jag gillar det. Men jag ska bara ta en här med. Eller? Du får bara ta en. Det är så hopplöst att jag aldrig får ta hur många jag vill. Jag skulle vilja ta flera nämligen, för det är roligt att få dela med flera. För då blir det genast mycket, myckigare. Alltså lycklig, roligare heter det. Mycket roligare. Jo, nu är jag färdig. Nej, jag var färdig. Har du? Oh, jag kan inte hålla mig. Jo då. Och vinnare är ingen mer eller mindre än Siri Andersson. Siri Andersson, åh vad härligt, vilket härligt namn, Caroline. Det myser jag av att höra Siri Andersson. Det är gott. Siri, vi vill bara ha ditt namn och adress. Du skickar det till oss. Eller vad, det finns adress och allting du har lämnat till oss. Alltså, ja, jag menar grattis. Uppgifter. Fick hon en fanfar med? Ja, du ska få här. Det var den tjockaste signaturen jag gjort någon gång. Så hon är alla nöjda och glada. Alla som vinner är glada och nöjda. Och det vet vi, så brukar det alltid vara. Nu ska du få leta reda på den underbara världen. Wonderful world. Ska jag sjunga den? Nej. Nej.
Du ska få spela. Jag ska få spela den, ja. Wonderful World, ja. Mm. Vilken underbar värld. Mm. Har du tävling på den med? Nej. Nej, just det. Skulle vi ha tävling också? Jag har inte en aning. Jag har inte en aning. Jag bara sjunger. Eller du bara sjunger. Spelar. Okay. Ja. Ja, ja. Så är det ju. Men det bestämmer du alla såna här tävlingar och sånt som är. Mm. Mm, den kommer. Vi har en sista rocka loss-låt sen. Mm. Vi gör lite, vi vänder lite upp och ner på allting idag. Du, jag glömde berätta, Caroline, när du ändå säger det. Det här måste jag bara lägga ut en gång när jag sätter på mig dragspelet. Säg något. Något. Ja, jag visste väl det. Något. Ja, det är fantastiskt egentligen. Det här är alltså Anneli och Blomman. De kommer att vara på Björkenäs camping nu på kommande onsdag. Det vill säga onsdag. Björkenäs camping, var hittar man den? Ja, då får man gå ut och titta. Det finns Björkenäs. Jämjö. Ja, just det. Campingen som ligger öster om Jämjö ut mot Torhamn, mellan Torhamn och Kristianopel. Björkenäs camping 27 juli onsdag mellan 19 och 21. Massvis med allsång och underhållning i alla de former. Och det ska ju bli fantastiskt. Och där fick vi vara med. Ja, alltså så var det. Ja. Här kommer den i alla fall. Nu kommer denna fina sången. Caroline ska sjunga. Mm. Vilken underbar värld. Sant. Svaret på min bön, jag tänker för mig själv. Vilken underbar värld. Jag kan se ett ljus som brinner för fred. Det värmer frusna händer, en framtid hos er. Jag tänker för mig själv, vilken underbar värld. När folk från andra länder ska sjunga samma sång, vi tar varandras händer i en evig soluppgång. Jag ser barn som leker, människor som ler. Jag rörs i mitt inre av allt jag ser. Det finns ett land där ingen ensam går. Det finns ett hav dit inga stormar når. Jag tänker för mig själv, vilken underbar värld. Du himlens stjärna, visa oss din väg. Vi kan finna svaret på vår långa färd. Som ett mål på himlen, ett liv drar förbi. Det känns som en framtid, hur allt ska bli. Jag ser ut över havet, där vågor. Och jag vet, framtiden är min. Jag tänker för mig själv, vilken underbar värld. Ja, jag tänker för mig själv, vilken underbar värld. Alltså så grant egentligen. Jag fick till den lilla piptonen i dragspelet. Jag trodde inte den var med ikväll. Så då. Jag tänkte det han hinner aldrig med. Nej. Jo, bara det... gör den det. Jag ska snart ha den nyrenoverat. Yes! Och då kommer det bli såna vackra toner. Man kunde spela såna bitar man aldrig har spelat för. Nej, ja, precis. Aldrig kunnat spela för. För man så vet ju inte hur det kan bli. Tack alla underbara vänner där ute i världen.
Det är bara alla det. Våra damer och herrar. Det säger en hel del saker. Alltså, det är helt fantastiskt egentligen. Ja. Jag förstår absolut ingenting. Men så för nu har vi kommit fram till den sista låten för idag. Det är ikväll. Faktiskt så. För idag på morgonen, beroende på när du tittar om igen. För det kan man göra här. Man kan titta mycket som helst, hur mycket som helst, på alla våra flera hundra filmer som vi har som ligger här, både live och som uppladdade, så det är bara att titta. Spännande. Och vill du så kan du gå ut och lägga en adress här nere i kommentarsfältet, här som, där finns en adress till Ulfsmullefestivalen, där kan du gå ut och titta på våra filmer, de ligger där allihopa. Där kan, 2010 kan jag få rekommendera. Det är dansbandsdrottningarnas årsfilm. Ja, det var så. Ja. Det är flera dansbandsdrottningar som representeras den kvällen. Och det har en konferensier. Som är kung. Som är en kung, ja. Ja, han heter Olle Björngren. Ja. Det är sant. Det är han som presenterar alla drottningarna. Konferensier. Vilken kväll det blev. Ja. Ja, men då... Ska vi rock'n'rollen feeling eller vad ja, hela måste, världen? Vi måste fila till rocken här nu. Ja. Jag var aldrig någon av skolans ljus, men allstan kunde inte mina hus. Jag visste mer om musik än om engelsk grammatik. För Ringo Jones, John och Paul kunde spela rock'n'roll. Mina första engelska ord skrev jag på lärarnas bok. Oh yeah, rock'n'reelin'. Oh yeah, rock'n'reelin'. Det var nya stilen. Oh rock'n'reelin', all right. Ingen envis grabbe ville klippa av sitt hår. Och varenda tuff kille fyllde håret. Oh yeah, yeah. Oh yeah, rockin' and reelin'. Oh yeah, rockin' and reelin'. Yeah. Det var nya stilen. Oh, rockin' and rollin', all right. Gitarr var dröm av guld för mig. Jag hade chans att få varenda tjej. Behövde gitarr i min hand, kunde jag vara med i ett band. Vi spelade på en ungdomsgård. Vi kunde bara tre ackord. Men begärde mera av oss, så länge alla dansar förstått. Oh, oh, you're rockin' and reelin'. Oh, you're rockin' and reelin'. Nya stilen och rockin' och reelin', all right. Jag skrev stora bokstäver på min jackas rygg. De som hade popperfeber tyckte den var snygg. Oh, you're rockin' och reelin'. Oh, you're rockin' och reelin'. Det var nya stilen och rockin' och reelin', all right. Alltså det känns som att man är en sån där riktig popgrupp. Det är bara rocken som fattas. Och sitta här i tältet och uta, det är inte en kotte här, men det är ju vi som är här. Och det är huvudsaken, eller då hur? Då är det två kottar ja, i alla fall. Ja, två kottar är det, ja. Ja, tack så jättemycket för alla fantastiska kommentarer och dina önskesånger. Tänk, annars hade det inte blivit något. Det hade inte blivit någonting. Och framförallt, glöm nu inte bort den 27, det vill säga onsdag. Om du nu finns och bor i närheten av Blekinge eller, ja, vad ska man säga, ända ner till, upp till, vad ska man säga, upp till Gotland. Nej, men halva Sverige så får vi ju gott. Och, ja, ni är varmt välkomna onsdag den 27. Till, då och vet du vad, Thomas? Nej, jag har inte en aning. Jag måste tacka för gåvan. Den är så värdefull. Alltid. Om den är så liten eller så stor. Så tack, tack, tack.
Och sedan, så skickar jag med en Guds rika välsignelse till er allihopa, och så hoppas jag att vi ses och hörs. Ja, en liten överraskning har jag bara att dela ut också ikväll. Okay. Ska jag passa på att göra det nu? Nej, inte vet jag. Vi syns på tisdag kväll. Det okay. var väl en bra överraskning. Vi är här på tisdag kväll igen. På tisdag. Ja, så är det. Tack alla medverkande och tack alla som har varit med och tack alla som har tittat. Tack, dela med er och gå in och se till att bli prenumererare. Heter det va? Så, ja. Prenumerera, dela, likea och allt vad det heter. Hej då. Jag ska bara se om de är färdiga men, så de kan komma igång. Jag hann ju inte säga hej då. Hej då. Vi hör ingenting. Jag undrar, jag ska gå och kolla om de håller på. Kan du ta hand om publiken så länge på något men sätt? Men varför här? Då? Vi kan väl spela en liten trudelutmojäng själva? Eller? Måste den där kören vara med? Nej. Nu har ju jag sagt tack och allt det jag skulle säga. Men på tisdag, fortsätt att önska just din önskesång så kommer den. Och har du önskat ikväll så är det ju så att då kommer ju den säkert på tisdag. Det tror jag. Vad säger du Thomas? Går det bra? Jag tror säkert att det är så. Klara, färdiga, kör. Ja, det går jättebra. Tack och hej! Och om du vill åka och kan så jag ses vi på jag fick ju inte vara med tisdag. När du sa hej. Hej. Nu har vi sagt hej, hej, hej. Hej då, hej då, hej då, hej då. Tack, tack, hej, hej, tack, tack, hej, hej, tack. Hej och tack. Kan du säga någonting? Ja, tack. Tack för att du tittat. Och tack för att du är med oss. Men med samma procedur är det allt en värre kast. Så vi kommer samma tid, samma plan. Samma tid, samma